4309, riktningen där, riktningen är gjord i skala 1 till 200. Så bilden, verkligheten 1 till 200. Jag antar att det här är centimeter. Okej? Bra. Beräkna det största sovrummets längd och bredd i verkligheten. Så jag vet inte om, vad blir det? Jag har inte mätt i er bok. Den här är redan. Så i er bok, största sovrummet. Ja, det måste vara den här då. Den här pratar vi om. Och jag kan se att i er bok kan vara 1,5 och 2. Ja. Så er bok är, det kan vara 2 centimeter där. Och 1,5 centimeter i eran bok. Okay, jag förstorade till och med. Så. Här är det 2 centimeter. Här är det x. Så har vi x dividerat med 200. Är lika med 2 dividerat med 1. Alltså man kan göra den. Så om vi multiplicerar båda led med 200. Så har vi x är lika med 400 centimeter. Eller 4 meter. Och den andra. Så har vi 1,5. Och sen säger vi i här. Så har vi i. Dividerar med 200. Är lika med 1,5. Dividerar med 1. Multiplicerar igen med 200. Med 200. Så har vi i är lika med 300 centimeter. Eller 3 meter. Så den här största sovrummet har bredden 3 meter och längden 4 meter. B. Vad är vi nu då? Area i verkligheten. Och då måste man multiplicera dem. Så har man x area i verkligheten är lika med x multiplicerar med i. Så vill ni svara i meter så har vi 4 multiplicerar med 3. Kvadratmeter så har vi 12 kvadratmeter. Eller vill ni svara i centimeter så har vi 400 centimeter. Det blir så med 300 centimeter. Så har vi 120 kvadratcentimeter.